tisdagen också, där tappar jag den ur bild lite. Och där går den mot solen. Det är svårt att hålla kameran på planet. Aj, där var ryggen det. Filmar du? Ja. Så mycket jag kan hitta planet, men ibland så går det lite väl fort. Där har vi ett plan. Nu kanske jag skulle ha bättre att ha på mig en tröja.